Hej på er och välkomna till dagens klipp. Idag ska vi prova om diskmedel är farligt för lacken och varför man inte använder det. Och jag ska bara säga att jag kan inte alla fakta om diskmedel idag, så jag vill gärna att ni kommenterar vad ni vet också där om att tvätta bilen med just diskmedel och varför det inte är bra eller varför det är bra. Så fyll på i kommentarsfältet så att vi alla vet varför eller varför inte man kan använda diskmedel. För att prova det här så måste vi såklart ha någon form av lackskydd. Och jag har polerat en liten sektion här som ni kan se om ni kommer lite närmare här. Så ser ni att det ser ganska fint ut just här. Inte så fint ut längre bort här. Så här har vi lack på, gjort enstegspolering. Och här ska jag lägga ett lackskydd. Och det får representera våra lackskydd idag. Och jag tror faktiskt inte att diskmedel kommer orka att rå på det här lackskyddet. Men det får vi prova. Och vi kör det här lackskyddet idag. Och det här har en hållbarhet på 12 månader. Det är lite som en flytande keramisk coating kan man säga. Så lägger vi på den här ytan lite försiktigt. Det blir ju inte exakt här nu då, men. Så låter vi den ligga där en liten stund innan vi buffar av. Och sen tänkte jag också att vi kan ju ta ett vanligt vax. Ta med sörna här. Den här är nog både utgången och gammal, men. Det här är ett flytande kanuvavax. Det lägger vi på här också. Då tänker ni att vi vaxar den här ytan här ovanför dörrhandtaget här på den här sidan. Lite godtyckligt här. Och det här vaxet tror jag inte kommer att klara diskmedel. Då kan vi ta några myter direkt när jag håller på och fyller flaskan här med diskmedel. Det är nämligen så att det är alkaliska avfettningar som äter lackskydd och vax, inte kallavfettning. Kallavfettning är faktiskt inte så farlig som många tror, även om kanuvavax kan ha lite problem med just kallavfettning också. Men tar du de här keramiska coating så kan du nog dundra på med kallavfettning i en mindre evighet innan du får bort dem. Så det är just alkaliska medel som är känsligt för keramiska lackskydd. Med det sagt, när jag har gjort mina produkttester på hållbarhet som ni kan finna på min kanal här, jag kan länka dem här nere. Så är det också så att det går sjukt många tvättar med väldigt starka alkaliska medel om du har en riktig keramisk coating. Och även de här spraylackskydden som jag visar här och även de andra som Tearshine och de här Refracta nya håller hur länge som helst om du kör med stark alkalisk avfettning. Så man behöver inte vara så orolig idag jämfört med förr när det var kanuvavax. Passar den här på här eller? Vad tycker ni om min nya formlens? Här blev ju som köpte. Dessutom matchar du bilens färg här. Det var ju helt magiskt det här. Det här kommer att bli råbra här. Och då ser vi på lackskydden här att den här ytan som är här börjar bli lite matt och lite så här prickig. Och kanubavaxet här har också stelnat. Och ska se om jag kan zooma in här så ni ska få se hur man testar att ett kanubavax är redo. Det ska vara helt rent och sen hög i änden, då är vaxet klart. Typ så. Är det lite fuktigt när du drar fingret och inte blir en hög där, då är det inte klart. Då väntar ni lite till. Och det gäller ju då kanuvax. Nu är det här lite unfair, för det hade varit fint om de här fick härda lite så att de höll lite längre. Men vi testar i alla fall, för jag tror ändå att de klarar sig väldigt bra. Så det första jag gör är att jag lägger Onyx på däcken för jag vill att de ska vara helt rena och det här är ju en del av en annan film som kommer sen. Men vi lägger på diskmedel med en foamlens och så ser vi hur det här artar sig på lackskydden. Diskmedel skummar ju väldigt bra som ni ser och det här är ju perfekt när man ska ha en foamlens. Dock så kör vi koncentrerade diskmedel och det här skulle man i normalfallet inte göra. Man kanske skulle köra ett par droppar eller någon kork i en tvätthink och sen tvätta. Men det här blir då extremfallet för att testa om lackskydden verkligen står emot det här. Nu är ju det här ingen recension av diskmedel i sig, men det är ganska svårt att spola av diskmedel för att det sätter sig bakom lister och det har ju framförallt kanske också med att jag hade väldigt mycket diskmedel på nu. Men som sagt, använder ni snowfoam eller diskmedel i det här fallet så tänk på att använda lite mindre så att det blir lättare att spola av, för nu sätter det sig bakom alla lister ordentligt.
Och tittar vi på lackskydden nu efter första vändan, den har ju bara legat på och sen spolat av, så ser vi att lackskydden är helt intakta. Både det keramiska lackskyddet som ni ser här, superb avrinning, här märks det ingenting. Och samma gäller också med kanubavaxet, det här har fortfarande avrinning också, så att här var det ingenting att anmärka på. Men vi ska också gå på mekaniskt med en handtvätt, så det gör vi nu. Vi lägger på shampoo som är foam, det brukar jag göra för att få lite mer glid på ytan så att man minskar risken för repor. Det är valfri metod, man kan också ha shampoo i hinken, men nu kör vi diskmedel på lacken och sen så schamponerar vi uppifrån och ner så gott vi kan. Jag ska säga att jag inte är jättenoga, så ni behöver inte analysera mina tvätttekniker i den här videon, men nu kör vi och svampar på här. Sen vill jag passa på att nämna att alla produkter i videon är länkade i beskrivningen här nere. Och glöm inte att prenumerera på kanalen. Den här bilen är en kanalbil som vi ska göra lite grejer med. Så glöm nu inte att följa kanalen för att se vad som händer med just den här bilen. Återgår vi till lackskyddet igen så ser vi att det fortfarande inte hänt någonting. Kanubavaxet kanske avtagit lite grann, men det rinner av till slut och liksom vattnet vill inte vara kvar på ytan. Och samma gäller med det keramiska. Här är det liksom ingen påverkan alls av diskmedlet. För att summera nu då så såg vi att diskmedel gör absolut ingen skillnad på lackskyddet whatsoever. Framförallt inte med de här moderna lackskydden. Men samtidigt skulle du köra diskmedel många gånger om så kanske till slut så sliter ut lackskyddet. Men det gör det också med en alkalisk avfettning eller något annat. Så att diskmedel är ingenting att vara orolig för. Så. Sen så finns det andra aspekter som att det kanske torkar ut gummilister och torkar ut plastlister och sånt. Det gör också alkalisk avfettning så att... Jag vet inte. Vad tycker ni? Ni får fylla på i kommentarsfältet så ser vi om det är någon som är diskmedelsexpert som kan förklara vidare varför man inte ska använda diskmedel. Sen så vill jag bara kort kommentera. Jag använder ICA Basic och då hade man kanske tyckt att yes hade gjort skillnad för det är mycket mer koncentrerat och det hade definitivt tagit lackskyddet. Samtidigt vill jag bara påpeka att jag använder typ hela flaskan så att jag vill nog säga att det här testet var gott nog för att visa att det inte tar lackskyddet. Vad tyckte ni? Kommentera nere och glöm inte att följa kanalen. Och där har ni ett lackskydd. Blir inte påverkat av diskmedel. Ha det gott nu.